En oerhört turbulent avslut på säsongen. Kan du ta oss igenom lite vad som hände den sista halvtimmen? Menar på matchen eller? Ja, nej, det är klart att jag såg det från läktarhåll och det såg ju ut att vi skulle grejera, klara oss kvar. Så resultatet var och gjorde 1-0, men tyvärr så lyckades Halmstad vända i slutet och ja, då blir det som det blir och det är oerhört tråkigt och tungt för oss, men så är det nu. Nu har det gått några dagar nu och man har förstått vad det innebär och ja, vet vad som gäller till nästa år. Så det är tungt, men nu gäller som vi har sagt att se framåt och ja, utvärdera säsongen, vad som var bra, vad som var mindre bra såklart, och sen ja, se framåt. Vi är uppe i januari igen och sen ska vi tillbaka igen. Det som hände där efter slutsignalen, vad ska man säga kring det? Det är fruktansvärt såklart, men kan man ändå ha någon sorts förståelse för fansens reaktioner? Nej, det är jättetråkigt det som hände, men det är som att det är som vi har fått. Det är förundersökning nu som polisen säger och vi kommenterar inte de bitarna alls idag. Så att det är inga kommentarer på den. Du sa att du sitter på läktaren. Hur var stämningen på läktaren där från att kvitteringen kom? Ja, jag stod upp och det är klart att jag tror folk blev lite chockade. Det blev också när man, nej, just en kvittering och sen när de avgjorde att det var en chock. Så jag tror hela arenan kände det. Och sen när slutet gick så gick jag ner till omklädningsrummet då. Så jag missade ju allt efterspel och sådär. Men jag tror att folk var mer chockade och svårt att förstå att det blev som det blev helt enkelt. Nere i omklädningsrummet, hur var Henke och spelarna där nere liksom? Hur ska man beskriva det? Det var väldigt tungt såklart. Det var väldigt besvikna. Folk var ledsna, besvikna, arga. Så det var ingen rolig situation att hamna i. Men det är klart att det är väldigt tungt när man hade mycket större förhoppningar på säsongen och det blev det så här. Så att det var ingen rolig upplevelse och det känns fortfarande. Men det är som sagt, vi får gå vidare nu och reda oss tillbaka till Allsvenskan. Det är det jag har i huvudet nu och det är också börjat folk förstå det, att det är det som gäller nu. Man får ha lite sorgarbete nu ett tag, men sen är det bara tillbaka igen. Nu är Henke bekräftad att han har avgått. Hur ser du på det? Nej, men det som säsongen har varit och med resultat och allting, det har inte funkat. Och då tog ju Henke och styrelsen ett beslut tillsammans där att det var det bästa för situationen att göra. Och så blev det. Så att det är tråkigt att det ska bli så här. Jag hade mycket större förhoppningar på säsongen, men nu är det så här. Och det är bara ta för det och gå vidare. Skulle du säga att det var rätt läge för honom att avgå? Det är svårt att svara på, utan det får du fråga dem om, för det är de som tog det beslutet och gemensamt beslut där, så det får du fråga dem om. Hur ser du på din egen roll i Helsingborg nu nästa säsong i Superettan? Jag har kontrakt nästa år, så det är vad jag utgår från och vill vara med och rädda tillbaka klubben i Allsvenskan igen. Det är vad jag är inställd på nu och sen får vi, alla spelare kommer sätta sig ner såklart med det tränarteamet som finns nu och sen med den nya tränaren som kommer och vad det innebär. Och sen får ta utifrån då, men min inställning är att jag kommer vara kvar till nästa år. När tror du Helsingborg är tillbaka i Allsvenskan? Om ett år så ska vi tillbaka i Allsvenskan. Det fanns vissa uppgifter om att spelartruppen redan i oktober hade visat missnöje mot Henke Larsson och kanske ville få bort dem. Är det någonting som stämmer det? Nej, men det är klart att vi har alltid dialog inom laget och med spelarrådet och vi har det även med truppen. Vi går igenom, vi har möten och snackar igenom vad som är bra och mindre bra under säsongen, och det gör man även om det går bra eller inte. Liksom, det har vi alltid haft här i HF så länge jag har varit här och kommer fortsätta ha en dialog. Sen vi har en dialog med folk uppe i klubben också så att det sker på ett bra sätt. Liksom, och vad som sägs där, det ska ju klart stanna där i gruppen. Det är inget som vi ska runt och prata med media eller någonting, utan det är helt fel väg att gå, utan det är sånt som kommer stanna i gruppen. Men inom det här spelarrådet då, där är det högt i tak, liksom, man kan säga vad man tycker där då? Ja, alltså det är väldigt viktigt att vi ska kunna prata. När vi sitter med lag och ska vi kunna prata om vad vi känner för varandra och sen diskuterar vi, vi har högt i tak uppåt också, även mot tränarteamet också. Vi har haft en bra dialog där också efterhand. Så att, men som sagt, det är sådana saker som ska stanna inne i gruppen och ska inte komma på andra vägar, utan det ska stanna där.